Livet tar slut, men en människas avtryck lever vidare. En människa vars död inte lämnar en. Slutet på en era, men början på ett minne. Kanske finns en känsla av saknad, ett tomrum. Men kanske, samtidigt, fylls kroppen med minnen. För minnen kan vara starka som doften, som rösten eller som skrattet hos någon du älskar. Nu är det Allhelgona. En helg då vi påminns om döden och ger liv åt minnena. Ta en minut för att minnas någon. Vem minns du?